Jag jobbar som läkarsekreterare och började här 2011. En vanlig dag så skriver jag diktat, skickar och tar emot remisser, tar emot post, kallar patienter, lägger läkarschema, ekonomin kring patientens besök här. Allt det administrativa i princip. Det som kan vara utmanande det är att man är spindeln i nätet. Man har många bollar i luften samtidigt. Det ska sambokas patienter med andra kliniker, verksamhetsområden. Och det är lite utmanande. Och samma att hitta bra diagnoskoder på diagnoserna som läkarna säger. Så man får rätt betalt och att det blir rätt statistik och så. Stämningen på jobbet är väldigt bra. Vi hjälper varandra, vi samarbetar bra och alla är glada och positiva för det mesta. Och det är väldigt kul att komma till jobbet. Som person bör man vara noggrann, service-minded och även lite framåt och se till att saker händer, få saker gjorda. Det jag gillar allra mest med jobbet det är att det är så himla varierande arbetsuppgifter. Man hinner aldrig ledsna på någonting, det är full rullians hela tiden. Och man kan verkligen växa med jobbet. Att det finns så mycket spännande saker att ta sig an.